Detta är ingen undervisningsvideo. Detta är bara mina tankar kring tidigare livregression. Jag har de senaste åren varit intresserad av att lära mig mer om reinkarnation. För genom att tillämpa tidlösa principer och parametrar har jag upptäckt eller återupptäckt att reinkarnation sannolikt är verklighet. Och det faktum att mer eller mindre alla religioner ursprungligen inkluderade religion stöder också denna slutsats. Dessutom finns det en del intressanta anekdoter och bevisstöd för reinkarnation, som till exempel Ian Stevensons arbete. Men om reinkarnation är verklighet, vad exakt kan vi förvänta oss? Hur går processen till? Bland reinkarnationslärorna finns det en hel del olika tolkningar som inte alltid stämmer överens. Vissa av dem går även emot tidlösa principer som gör att jag måste tvivla på deras tolkningar. Ju mer jag forskat kring religioner har jag dessutom ofta upptäckt att begrepp som återfödelse ofta inte hänvisar till nytt liv efter fysisk död. Så ofta är det svårt att veta vad som ska tas bokstavligt. Några saker som jag inte köper är att människor kan återfödas som andra arter i vissa liv. Att bli född som människa är någon slags belöning. Att bara människor som bemästrar andlighet kan bli reinkarnerade. Att det finns ett slutmål med reinkarnation eller att det går att fly reinkarnation. Att en andligt upplyst människa kan minnas sina tidigare liv. Att sjukdomar och missbildningar är straff för grymma gärningar i tidigare liv. Och att vi väljer våra föräldrar och våra liv i förväg. Anledningen till att de här lärorna finns, trots att de går emot tidlösa principer, är nog ofta på grund av metaforer, inkompetens och missförståelse. Att människor kan återfödas som ett särskilt djur kan vara symboliskt för en förstärkning av karaktärsdrag. Människors olika karaktärsdrag brukar ofta jämföras med djur. Så om det är vad de menade, då skulle det betyda att de vanligaste tendenserna förstärks i nästa liv. Att återfödelse som människa skulle vara en belöning håller inte när vi ser att människor bara blir fler på jorden trots våra destruktiva handlingar. Förmodligen är detta en feltolkning av idén att bara en upplyst människa är en riktig människa. Och att reinkarnation hänvisar till återmanifesteringen av begär och automatiska psykologiska attityder. Människor som styrs av begär brukar i antik symbolik jämställas med djur eller djurmedvetande. Att bara mästare kan återfödas är förmodligen även det mer en metafor eller avsiktlig skrämseltaktik för att motivera människor att bättra sig. All medvetande energi eller mörk kvanta måste gå någonstans, inte bara försvinna och skapa hål i universum. Det sades att Buddha kunde minnas alla sina tidigare liv när han blev upplyst. Men begreppet liv var ofta en metafor för olika psykologiska attityder på vägen till visdom. Flykten från karmahjulet hänvisade till att fly från egna återupprepande tendenser i detta livet. Inte liv efter fysisk död och så vidare. Men det finns en del idéer kring reinkarnation som kan vara möjliga som jag ville bekräfta. Till exempel att vi har samma karaktär eller grundpersonlighet i varje liv och ofta även samma utseende. Att vi kan återfödas var som helst på jorden, i vilken mänsklig ras som helst och som båda könen. Att reinkarnation är anslutet med evolution så att vi var andra arter för länge sedan. Att vi kan leva vissa liv på andra planeter i universum. Att vi lever liv mellan våra jordiska liv på ett annat plan. Att kortare liv leder till snabbare reinkarnation än långa liv. Att människor kommer tillbaka i grupper med dem de levt tillsammans med tidigare. Och så vidare. Men mest av allt vill jag förstås veta vad jag själv varit i ett tidigare liv. För jag har alltid haft svårt att finna vad jag är lämpad för. Så jag ville veta vad jag sysslade med i tidigare liv. Och det enda sättet som verkade vara möjligt för att bekräfta något av de här sakerna var att själv prova en tidigare livregression. För många böcker som skrivits om reinkarnation, bästsäljare och så vidare har utforskat tidigare livfenomenet genom just regression. Många är dock skeptiska mot att regression verkligen visar minnen av tidigare liv. Även flera av de som tror på reinkarnation och funnit bevis på annat håll, som Ian Stevenson, tror inte på tidigare livminnen genom regression.
Och jag själv visste inte vad jag skulle tro, men jag upptäckte att ett av de starkaste bevisen för reinkarnation skedde just genom regression. Den här boken, Looking for Carol Beckwith, jag ska läsa vad det står här. I have accomplished something no one has ever accomplished before. I have uncovered evidence that proves beyond a doubt the existence of a past life. The evidence I uncovered in this 2-year investigation is so overwhelming that if it had been a criminal case, there would be no plea bargaining. A conviction would be assured. So begins Robert Snow's fascinating true account of the remarkable search he embarked upon, a search to discover the missing person he was in a previous life. For Robert Snow, a highly respected law enforcement officer in the Indiana Police Department, rational thinking is the name of the game. As commander of the homicide branch, he knows that meticulous detective work can solve almost any kind of investigation, until he is faced with the extraordinary events recounted in Looking for Carol Beckwith, the true story of a detective's search for his past life. What begins as a harmless dare at the reception for detectives quickly escalates into Snow's most intriguing and personal case ever. Having been hypnotized and taken back in time, he emerges with startling knowledge about a little-known painter named Carol Beckwith. With a detective's eye, Snow begins to rationalize the information he has discovered. Convinced that what he experienced under hypnosis is mere coincidence, he sets out to prove what he wants to believe. Except facts don't lie, and the facts point towards the truth. Robert Snow was Carol Beckwith. Men innan jag beställde boken så fann jag att det faktiskt fanns terapeuter som utförde tidigare livregressioner i Göteborg. Så jag funderade på att testa, även om det var rätt dyrt. Men innan jag bestämde mig så fann jag ett svenskt hypnosband på nätet som man kunde testa själv fritt. Så jag provade. Om en stund så kommer jag knäppa med fingrarna så här. Och varje gång du hör mig knäppa med fingrarna så här, så kan du slappna av både mentalt och fysiskt ännu mera. Ännu mera varje gång, längre och längre ner i en underbar, härlig, säker avslappning. Det började med att personer på bandet räknade ner för att få en att slappna av. Och sedan pratade om något slags moln som man gick in i och flög iväg. Ditt moln är din guide, din hjälpare på denna resa. Be nu ditt moln att snällt ta dig till ditt tidigare liv. Omedelbart hör molnet din vädjan och börjar röra sig mot jorden igen. Och sedan sa att jag landade och att jag låg, när jag landade och gick ut ur molnet så befann jag mig i ett tidigare liv eller någonting i den stilen. Och jag satt och jag låg och lyssnade och försökte slappna av och jag visste inte riktigt vad skulle ske om jag skulle det kändes som jag kände mig tvungen att försöka föreställa mig det som hypnotisören pratade om jag föreställde mig det här molnet och så att när jag klev ur det här molnet och då tydligen skulle befinna mig i tidigare liv så hade jag svårt att föreställa mig någonting. Jag tänkte jag ska inte sitta här och föreställa mig saker, utan det är väl tänkt att jag ska det ska komma upp bilder eller någonting som är från ett tidigare liv då, om det här fungerar. Men jag satt där och jag lyssnade och föreställde dig nu var är du någonstans och ser du någon spegel, titta i spegeln och se hur du ser ut, titta ner på fötterna, vad har du på dig och så vidare. Och jag satt där och kände att okej, jag gör det här, men jag kan inte, jag har ingen fantasi, jag kan inte hitta på någonting Det enda jag såg var någon slags trähus i skogen och det var väldigt mycket. Jag kom tillbaka till någon bild att det bara kom upp skog i min fantasi. Och jag kände att det här fungerar inte riktigt. Jag kan inte tolka det här som tidigare liv. Jag hinner inte med alla de här sakerna som han säger på bandet, att gå nu dit och försöka se någonting där och nu hoppa fram till
nästa ögonblick i ditt liv eller det viktigaste ögonblicket i ditt liv och sådär. Titta till höger och titta till vänster. Om det finns fönster, vad ser du utanför fönstren? Hur ser det ut inomhus? Kom ihåg allt. Du känner igen dig, för här har du levt. Du vet var du ska titta. Och jag känner att men jag har fortfarande inte liksom sett någonting och jag kan inte fantisera någonting. Jag har ingen fantasi liksom. Det kommer bara upp liksom saker som känns rätt fantasilösa och det går liksom inte att se någonting konkret liksom med det här. Så jag kände att alltså om det här är hypnos, om det är så här det går till så är det bara nonsens liksom. Så jag kollade på internet där jag fann det här hypnosbandet och det var någon tråd på ett forum. Jag tror det var någon Flashback-tråd, jag minns inte exakt, men de pratade då om det var folk som hade testat det här bandet och några sa att ja, jag såg det här och det här. Och det var någon som sa att det gäller att vara avslappnad om du ska kunna se någonting. Du måste liksom vara liksom väldigt avslappnad och liksom hypnotiserad. Så jag tänkte att okej, jag testar det här bandet igen och den här gången så lyckades jag bli väldigt avslappnad. Mer avslappnad än jag varit liksom tidigare. Så jag kan minnas att jag har varit liksom knappt att jag kände av min kropp liksom. Så riktigt avslappnad, men det dök fortfarande inte upp någonting liksom. Jag kan liksom inte se någonting av intresse eller någonting som kändes som att det här kan vara minnen, utan det var mer som inbildningar och så vidare eller när man drömmer lite grann så här. Och ingenting som gick att liksom minnas, för bilderna var liksom inte så tydliga utan det var bara liksom vaga föreställningar. Så att jag tänkte att det här känns inte som om det är särskilt realistiskt. Och jag hade liksom hört talas om andra skeptiska personer som säger att folk säger alltid att de är kända personer och sådär. Och om det verkligen fungerade med regression så skulle folk minnas väldigt liksom obetydliga liv. De skulle inte minnas att de var Napoleon eller Caesar eller Kleopatra liksom. Men jag kände inte att jag hade ju läst en del böcker och så här och anekdoter om regression. Jag tyckte inte att folk sa särskilt ofta att de var kända personer. Jag hade inte läst någon som hade sagt att de var en känd person, så jag tyckte inte att det argumentet höll riktigt. Men jag kände ändå att det här med hypnos kändes väldigt... Jag ställde mig väldigt skeptisk till det. Jag tänkte att den här boken intresserar mig ändå, eftersom det då ska vara liksom, att den är skriven av någon som är väldigt skeptisk och väldigt jordnära och som faktiskt försökte bevisa att det var så att säga bara inbildningar. Så jag tänkte det är inte skada att läsa den. Jag menar, titeln lät inte särskilt intressant och så vidare, men jag beställde den och började läsa den ganska snabbt och jag fastnade faktiskt ganska direkt för den, för den var väldigt underhållande skriven. Och när han beskrev hur han först gick till den här hypnotisören så kände jag igen mycket av det han liksom var skeptisk mot. Så han bestämde sig för att liksom, jag ska inte låtsas någonting här. Hon vill säkert att jag ska liksom föreställa mig saker och berätta det, och sedan vill hon få mig att tro att det här är ett tidigare liv då. Men han såg liksom ingenting riktigt under den första tiden. Och han låg där och var väldigt trött och han gick liksom ut ur någonting. Det var inget moln utan det var mer ett ljus som han svepte sig i, som hon sa att det här föreställer dig ett ljus och ditt högre jag och så vidare. Och kliv ut nu och se vad du är och så där. Och han såg aldrig någonting och hon sa liksom, de provade liksom flera gånger och hon sa det här är inget ställe som du vill, det här är inget ställe som du själv vill utforska eller något sånt där, så gå tillbaka. Och så provar de igen och gå till något berg eller någonting hon beskrev. Och sedan hände det någonting så jag ska läsa här. Som definitivt inte hände mig när jag gjorde självhypnos.
Så här skriver han då. She paused for probably a minute or so and then continued. And now that you've refreshed yourself, your higher self says, let's go down into the valley. And as you walk out of the cabin, you can see that there are steps carved into the stone. There are 12 steps that go down into the valley. I'm going to count these steps as we slowly go down into the valley. There are just 12 steps and your higher self is going to be with you. 12, 11. In my mind I could see the hazy picture of some steps and I tried to imagine myself going down them. 10, 9, 8, 7, 6, she said. With each number, Dr. Griffith's voice became softer and the words longer. 5, 4, she paused for a moment. 3, 2, 1. Okay, now look around and tell me what you see. I hardly heard what Dr. Griffith said when she finished counting because something happened. Something so bizarre and startling I could have screamed in surprise if I hadn't already lost my breath. I stood in a valley. I don't mean that I just imagined or daydreamed that I stood in a valley or that I just saw a valley in my mind. I was there. This wasn't something I had simply visualized for Dr. Griffith's sake. I was there. I could see the trees, the thick underbrush all around me. I could hear the chirping of birds in the nearby branches. And I could feel the tingling breeze of a slight wind blowing in my face. The experience felt a little, but only a very little, like one of those waking dreams I'd had a few times in my life. Dreams that came when I wasn't quite asleep, yet not totally awake either. But rather when my awareness was just skimming across the surface of my subconscious mind, alternately dipping in and out of it. I didn't feel frightened by what was happening, but more stunned. The change had occurred so abruptly that it seemed as if I had suddenly walked through a door into another world. One moment I had been sitting on a rather hard couch in a dim office trying to visualize a scene for Dr. Griffith, and the next moment I stood in a valley with bright sunlight all around me. Yet while what I was experiencing did vaguely resemble a waking dream, it also appeared very different from one in that it didn't have the surrealistic quality of dreams. The setting I found myself in was much more lifelike and vivid. So lifelike and vivid, in fact, that I felt strangely uneasy. I had never experienced anything like this before, and I wasn't sure what was happening. But still, that day, as I found myself seeming to be physically standing in a valley somewhere, I knew that in reality I still sat on a couch in Dr. Griffith's office. I could feel my fingers going numb from having held them laced together for such a long time, my buttocks still aching from having sat for so long without moving on that rather hard couch, and I could still hear sounds on the street outside the window to my right. Yet at the same time I also stood in a heavily forested valley. Even though I realized at the time that this was all just some trick that the hypnosis was playing on my mind, nothing more, I still felt an uneasiness because, unlike a dream or even imagination, there were no blurry, foggy edges to what I saw. Everything around me looked sharp, clear, and extraordinarily lifelike. I could see the gorge of the valley ahead of me, and I could see the thick forest running up the steep slopes on either side. As I looked around, I could see the leaves on the trees moving in the wind. Yet while I was looking around at the valley, I could also hear Dr. Griffith as she shifted in the chair next to me. But what really set this experience apart was that I had control of it. I could look around. This wasn't like a dream in which whatever events are occurring control what I see and where my attention is drawn. I could control this experience. I could decide where I wanted to look and what I wanted to look at. And while most dreams have some type of action going on that propels the plot of the dream, in this case nothing was happening. Rather than a slight breeze blowing, I was simply standing alone in a very beautiful valley. It occurred to me that this was like some type of virtual reality game, except that the landscape didn't have a cartoon feel to it. Instead, it looked vividly realistic. But I realized, like virtual reality, it only looked as if the world I found myself standing in was genuine, while I knew it really wasn't. In my mind, I may have thought that I was standing in a valley. I may have thought I could feel the breeze in my face, but I knew that it was just a trick brought on by the hypnosis. "You're now down in the valley," Dr. Griffith said. "What do you see?"
Trees, I answered, lots of trees. The scene shifted suddenly, and I turned and looked to my right, seeing that I was now walking along the bank of a small brook. I could also see that I was now in a different part of the valley. It suddenly occurred to me that I apparently didn't have total control of what was happening after all, because I hadn't done anything to bring about this change in location, nor had I even wanted it. It had just happened, like a scene shifting in a movie. Och sedan lite längre fram. All at once, I recognized an awareness of where I was, crashed into my mind like a speeding car coming through a showroom window. I knew exactly where I was. This apparent recognition of the valley startled me, because I felt as though I was suddenly using two separate parts of my mind at the same time. The part of my mind that I was familiar with, the part that had generated and contained my thoughts ever since I had awareness, knowing that I had never seen this valley before. But at the same time, it felt as if a long closed door buried in the deepest reaches of my mind creaked open and let little thoughts and bits of recognition slip out. The knowledge that escaped through this door told me that I recognized this valley as my home, and that it had been my home for a long time. There's a cave up the hill on my right, I told Dr. Griffith. I looked up the steep slope of the valley to a rocky outcropping. The newly opened part of my mind told me that the rocky outcropping was my home. What I saw as I stood staring up the side of the valley looked familiar, but only in the context of this previously unused portion of my mind, not in my memory of Bob Snow, who now seemed to be mostly a passive observer of the events I was seeing. Så efter att ha läst den här boken så kände jag att jag tror att jag måste uppleva en riktig tidigare livregression med en riktig terapeut för att liksom nå ett sådant tillstånd där man liksom ser saker som virtual reality, där det blir skarpt då tydligen, som Robert Snow då hade upplevt. Så jag tänkte att jag testade några fler gånger samma hypnosband och även några andra hypnos som man kunde lyssna på YouTube, fast på engelska. Men ingen gång när jag satt och liksom experimenterade med det här så såg jag någonting som kom på det sättet som Snow då beskriver i den här boken. Så jag bestämde mig för att jag måste testa det här. Så jag kollade upp sådana här hypnotisörer i Göteborg som gjorde regressioner. Och jag fann två av dem, en som tog 700 spänn och en annan som tog 1000 spänn. Och hon som tog 1000 spänn var närmare och var lättare att hitta, så jag bestämde mig för att ta henne, och hon svarade på mitt mail lite snabbare än den andra också, så att jag gick med henne och kände att jag beställde en tid här. Och fick en i somras nu. Och gick dit. Och men när jag satt där och pratade med henne innan lite så här om mig själv så där inför själva hypnosen, och jag hade sagt då att den största anledningen till att jag gick dit var för att testa tidigare livregression, bara för att få liksom uppleva det, erfara det, inte för att jag behövde någon form av terapi och så vidare. Och jag hade också frågat om man kan få pengarna tillbaka om man inte ser något tidigare liv. För jag hade sett att vissa ser liksom ingenting. Så jag tänkte att det är ju liksom onödigt att kasta sig mycket pengar och man inte liksom ser någonting eller upplever någonting. Men hon sa att jag tar alltid betalt för att även om man inte ser det tidigare liv så får folk som regel ut någonting av det. Det har ett visst terapeutiskt värde. Även om man kanske inte ens tror att man behöver terapi, så får man liksom nya insikter som man inte hade tidigare. Så jag tänkte att okej. Men jag frågade henne då när jag satt där och pratade med henne innan att det är så här att man ser som virtual reality liksom. Man vet om när man har blivit hypnotiserad, och det är ingen fråga om saken när man ser liksom ett tidigare liv så här, frågade jag henne. Men hon liksom svarade, hon såg lite så här förvirrad ut, som att hon inte förstod vad jag pratade om, och sa att det är mer som drömmar. Jag minns inte exakt hur samtalet gick, men i alla fall i mitt samtal med henne så insåg jag att hon vet inte vad jag snackar om här. Och hon hade inte läst den här boken, så jag insåg att det här kanske inte kommer bli vad jag hoppades på.
För det låter som att det man ser är lite som drömmar. Liksom. Att man tror att man föreställer sig saker men att det i själva verket då kan vara minnen. Så jag tänkte att jag tappade lite grann min entusiasm eller mitt liksom så här, mina förhoppningar. Och kände att jag är ju här liksom och jag kan betala det här. Jag vill kunna säga att jag har genomgått en sån här regression liksom, så att jag gör det här. Men jag kände att det här kommer säkert inte bli något intressant. Så att jag blev nedsövd och hon liksom gick igenom det här som man förväntar sig. Hon räknade ner långsamt tills man blev avslappnad och jag gjorde precis som när jag gjorde med det här hypnosbandet själv och jag kände inte att jag liksom såg någonting. Jag fick inte upp några liksom riktiga bilder. Det var bara vagt och något öppet landskap. Hon använde sig av bilden av en hiss. Liksom föreställ att du går in i en hiss och tryck nu på någon knapp. Välj om du vill gå upp eller ner och så vidare. Och sen så sa hon då, nu när du går ut så befinner du dig i ett tidigare liv. Så berätta vad du ser och titta ner på dina fötter och säg vad du ser. Och jag tyckte inte att jag såg någonting och det kom upp bara någon inbildning eller känsla eller idé om att jag gick ner i någon källare som var mörk och när jag gick där så gick jag i stövlar och det var vatten i källaren liksom, det var fyllt av vatten och sen helt plötsligt så kände jag att nej, det är ingen källare utan jag befinner mig i någon slags dimmig sjö som jag går i och jag hade inte stövlar utan jag kollade ner och det var liksom mina fötter var liksom bara abstrakta gröna klossar eller någonting. Det var liksom så jag hade svårt att se någonting konkret och så här efterhand så känner jag att jag skulle gjort som den här poliskaptenen. Nu var det typ över ett halvår sedan jag hade läst den här boken så jag var inte så där liksom insatt i det längre utan jag hade liksom gått dit på rutin lite grann. Jag hade liksom jag ska göra det här, få in en tid någonstans och sen så bara gå och göra det. Så jag hade liksom inte förberett sådär mentalt liksom på någon teknik som jag kunde liksom använt mig av. Men jag känner nu så här efterhand att jag kanske borde ha liksom sagt att jag inte ser någonting och kanske låtit henne testa nya grejer som den här hypnotisören provade med Snow att liksom du ser ingenting, gå tillbaka till ljuset eller i mitt fall gå tillbaka till hissen och testa igen. För jag provade inte den här hissen mer än kanske två eller tre gånger liksom. Men istället så kände jag att jag sitter här så jag får väl eller jag ligger här så jag får väl liksom försöka säga vad jag ser då och så får hon liksom säga vad jag ska göra härnäst liksom. För det känns som att det blir konstigt om jag bara ligger här och inte säger någonting. Och samtidigt var det svårt att berätta vad det var jag såg för det jag såg var liksom så otydligt och abstrakt liksom. Men till slut så såg jag såg alltså någon slags så här kråkslott eller någonting så jag kände att jag inte ville gå till. Men så hon tyckte att jag skulle gå dit ändå så gick jag in och jag såg liksom ingenting riktigt. Men helt plötsligt så kändes det som jag var i det var inget vanligt slott längre utan jag var i ett slags kinesiskt tempel eller någonting. Och att det var som att det var ett tempel inuti ett tempel. Och helt plötsligt så kände jag att jag var inte i någon kropp längre utan jag var liksom bara ett slags barnspöke som snurrade runt det här inuti det här templet och jag kände att min känsla var att jag hatar att ha en kropp. Jag vill inte ha en kropp och jag tyckte det var skönt att kunna flyga väldigt snabbt utan att ha en kropp så att säga. Och hon blev intresserad av det och sa att gå tillbaka till första gången du upplevde att det var besvärligt att ha en kropp eller du inte ville ha en kropp. Och helt plötsligt så befann jag mig och det var väldigt abstrakt för det var liksom bara ett fält och jag kände att jag låg på det fältet och kunde inte röra mig. Men samtidigt så var jag var liksom en man och jag var rätt ung men bilden var att jag var liksom som en streckfigur. Så det var liksom fortfarande en ganska abstrakt bild. Och jag kände att jag kan inte röra mig. Inte för att jag var skadad eller gammal eller någonting men bara som att jag inte hade någon energi. Och sedan så jag visste mer exakt vad som hände men det var mer så här väldigt otydliga saker och väldigt mycket att jag flög runt liksom. Jag hade svårt att hålla mig till en bild liksom. Ett tag kändes det som jag var i Amerika i några byggnader men sen så flög jag över till Sydamerika och sedan över Atlanten mot Asien.
Och det var liksom bara massa snurrande och hastighet. Så ingenting konkret. Men sedan så kändes det som att jag kände mig själv på något sätt flyga ut i solsystemet. Och liksom landade på en måne och bara satt där och kände att det är skönt att vara på den här månen. Och månen hade liksom lite som med jordens atmosfär, blå himmel, men annars var det bara liksom så här månlandskap, öde liksom. Jag kände att det är skönt att vara här. Jag sitter här ett tag tills jag går tillbaka till jorden igen liksom. Och hon blev intresserad av det här också. Men sedan så hände det inte mycket mer, utan jag började istället se bilder från min barndom så här, när jag liksom badade i havet lite grann. Och när jag åkte till mina kusiner, mina föräldrar liksom körde bilen och jag blev spyfärdig och gick ut och spydde. Och sedan var jag framme vid mina kusiner och jag var lite uttråkad så här och lite så här blyg och gick omkring och visste inte vad jag skulle göra. Och alla de här sakerna, ju mer det gick mot slutet då, desto mer kände jag att jag visste vad allt det här handlar om. Att det var mer, att alla de här bilderna hade att göra med mitt liv nu liksom. Även här när jag tyckte det var besvärligt med en kropp, det var liksom för att jag tycker ofta att jag ofta i mitt liv kände att min kropp är lite besvärande så här. Jag måste äta, jag måste hålla igång den liksom. Den hindrar från andra saker jag vill göra liksom, kreativt eller intellektuellt eller vad som helst. Jag har ofta velat liksom dra mig tillbaka från världen och från saker och liksom bara till exempel till mitt rum. För jag kände sedan väldigt starkt när det var över att när jag gick till den här månen liksom, den här månen som jag var själv på och satt och funderade på, där jag ville vara ostörd liksom, det var liksom mitt rum på något sätt. Det var en metafor för mitt rum liksom, där jag gillade att gå in och sätta mig lite grann så när jag var yngre. Så jag hade glömt bort lite grann att det var skönt att gå upp på mitt rum liksom, gå ifrån folk och saker och sådär. Och hon sa så här att jag tror att två saker kan vara tecken på tidigare liv. Det här med det kinesiska templet och det här när du var ute i rymden liksom, att du kan ha kommit från en annan planet och så här. Och jag kände att jag höll inte riktigt med, jag argumenterade inte mot henne, men jag kände att jag höll inte med om det här riktigt, utan jag känner att det här är lite grann som drömmar. Det var ju lite samma känsla så här, ibland när man vaknar och man har drömt någonting och så just när man drömde det så visste man inte liksom vad som pågår, man visste inte ens att man drömde, men när man vaknade så kände man okej, den där drömmen det hade säkert att göra med det där i mitt liv liksom. Jag kände att det var lite grann, hon hade sagt samma sak innan hypnosen också när vi satt och pratade, att drömmar kan också vara liksom minnen från tidigare liv, vissa saker man drömmer. Och jag hade även testat henne liksom så här, lite av de här sakerna, för jag insåg väldigt snabbt när jag träffade henne att hon var jag kände igen att hon var en fiducian typ. Alltså att fiducian var hennes primära psykosydemorfism. Och fiducian är en typ som är väldigt öppensinnad, vilket kan vara bra, men det kan också göra personer väldigt okritiska och väldigt lite för redo att tro på allt möjligt. Så jag liksom testade den lite grann att fråga henne lite grann om hon trodde att en person kan vara en typ av person i ett liv och något helt annat i ett annat liv. Saker som jag har kommit fram till genom mina principer, att sannolikheten är väldigt liten liksom. Men hon sa bara ja visst, ja. Hon höll med om allting jag sa och liksom sa jo det där och det har jag själv sett och det har jag andra som har sagt och allt möjligt så här liksom. Så jag kände att okej, den här personen är inte tillräckligt kritisk. Så jag kan inte liksom lita på vad den här personen säger. Så jag gick därifrån rätt lite förbryllad och så här, och senare så jag läste inte igenom boken igen, men
Jag fann ett klipp på YouTube där han pratade. Och då, han berättade inte riktigt lika tydligt, men han nämnde fortfarande att det kändes lite som en virtual reality. If you ever played a virtual reality game, you know that it seems like you're somewhere else, but you're really not. And that's what I thought. I thought, well, this is really neat. This is fun. I mean, it's beautiful because I'd never seen anything. So the thing that amazed me was the clarity. It was so clear I could see, just as clear as I could right now. And that was the amazing part. And I'm walking along, and you can feel things in this thing. You can actually feel the breeze. You can feel the heat of the sun, which is really fascinating because you're in an office, a dark office at that. Men han berättade också lite som att när han såg liksom sina kläder och så här, att han kanske inbillade sig ändå att det... And she asked me, she said, look down, what are you wearing? I looked down and see a couple of real hairy, nasty looking dirty feet and some kind of really nasty matted fur. I thought, oh, this is funny. But you think, well, you know what cavemen look like. Now this is something you picked up in movies or the Flintstones or something, Så han var inte säker på om det fortfarande var en föreställning. Så jag tänkte att okej, han kanske inte såg det så tydligt som jag mindes det när jag läste boken. Liksom. Jag kanske inte mindes riktigt vad jag läste. Men sen så läste jag i boken igen och som jag läste nu precis så är han ju väldigt tydlig med att det var en helt annan upplevelse. Och jag var inte riktigt säker på det när jag läste i själva boken, men när jag såg hur han såg ut och såg honom prata på det filmklippet så kände jag igen honom som en magnitudinem individ. Och jag var inte riktigt säker på om han var en magnitudinem när jag läste boken. Det kan vara lite svårt att avgöra vilken typ av person en människa är eller vilken själkonfigurering en människa har bara beroende på text så att säga. Men när jag såg honom så var det tydligt att han var en magnitudinem med excitium sekundärt. Och det passade med vad jag hade läst och så vidare. Och de är väldigt skeptiska, mycket mer skeptiska än vad fiducia är. So I realized, well, okay, Bob, this is how you're going to prove it, Bob. You're going to get these diaries. Then you can say, okay, this is not right, this is not right. What I was looking for, at the last, I was looking for just find me one or two things about the regression that aren't true. If I could find something that's true, then I'd have to realize this is not a real memory because you wouldn't get the stuff messed up. You got to find one or two things that are not true, then just to feel better about yourself. Then you'll know this is not what you think it is. Because I really didn't want to accept the fact this is supernatural, this is reincarnation. Because to do that, you'd have to say, gee, I've been wrong my whole life. People I've snickered at and made fun of were right, I'm the one that's wrong. Nobody wants to do that. Nobody wants to say, gee, I've been the one that people should snicker at. I've been the one that's wrong. And you don't want to do that without solid proof. And so what I was looking for, I had to prove that something is wrong with the regression. That way it would show this is not something wrong here. If I could prove one of the things I'd seen about Beckwith wasn't true, I could feel out better. I hans tidigare liv så hade han varit en konstnär då, och i det här livet hade han varit en poliskapten. Och i början så var jag lite så här fundersam kring huruvida hans karaktär hade varit samma från ett liv till det andra. Men när jag läste i boken, för det här var en av de sakerna som jag ville försöka bekräfta då, om hans karaktär hade ändrats från liv till det andra. Eller om hans primära psykosydemorfism och även kanske hela självkonfigureringen var samma från det ena livet till det andra. Och baserat på vad han berättade, även om jag inte kunde veta exakt vilken typ han var, så kunde jag se att han från liv till liv, det han beskrev om sig själv ändå var ganska överensstämmande. Och att han inte riktigt gillade att måla så mycket som han gjorde, utan att det var mest för att han behövde pengarna. Och jag har själv träffat på en lärare när jag gick på folkhögskola som var konstnär och bildlärare som också var magnitudinem med liknande, kanske samma självkonfigurering som Robert Snow. Så jag visste att det inte var liksom ovanligt att en sådan person även kunde vara en konstnär som kunde vara en poliskapten så att säga. Så där var det liksom konsekvent med mina hypoteser och teorier. Men annars var det väldigt svårt att avgöra, liksom, kunna bekräfta så här, frågor som jag hade kring reinkarnation. Han verkade återfödas ganska tätt efter det att han dött som i sitt senaste liv då, som den här konstnären. Men han ser lite annorlunda ut från Beckwith. Så om vi utgår från det här så kan nog utseendet förändras en hel del.
Och i ett liv var han även en kvinna, så det antyder då att han kunde födas som ett annat kön. Men det var ändå inte mycket att gå efter. Han var intressant att lyssna på, och jag kände att troligtvis så har han varit med om något här som gjorde att han kunde liksom bevisa det. Att vad han upplevde var något slags fenomen. Och jag kommer ihåg, och jag läste igen lite i den här boken, och kom ihåg att han faktiskt själv provade hypnosband. Och då skrev han så här: I did purchase a dozen books about past lives and reincarnation, along with a tape that claimed it would teach me how to perform self-hypnosis and self-regression. In my readings the next few weeks, I was surprised to find that many people who had undergone hypnotic past life regression reported things similar to what I had experienced. After death, many people reported seeing themselves rising above their bodies, as I did. Most also saw themselves as being able to move through walls and ceilings, as I did, and many reported traveling around a bit before going into the light, as I also did. The only difference in the accounts was that most of the people who reported that they stayed earthbound and traveled about in the soul state, rather than going immediately into the light, said they did it because they wanted to check on the welfare of loved ones they were worried about. I had to smile. I figured I must be a rather callous egomaniac, since in my supposed past life, rather than worrying about loved ones left behind, I imagined I wanted to take one last look at my paintings before I left Earth. But more important than any of this, through all of the reading, I stumbled onto another mystery. How could I have known that people did these things when, in hypnotic regressions, they are at the moment of death? Had Dr. Griffith perhaps suggested these things? I decided that had to be it. But by listening again to the tape of my session with her, I found she hadn't said or even suggested many of the things I had imagined myself doing. While she had instructed me to go up into the light, which would explain seeing myself floating, she hadn't said it before I first saw myself floating in the cave. And my flying over to see one of my paintings after I died had been completely contrary to her instructions to go up into the light. Now I knew I really had to solve the mystery of where I had seen the paintings and prove that past life regression didn't exist, because so far the meager results of my investigation had begun to take the opposite direction. Before I could do some of my research, I had to wait until an evening when both my wife and children were gone, and then I locked myself in the den, turned off the telephone, and tried the self-hypnosis regression tape. Actually, I tried it several times, but could never come up with anything more than the vague impression of a dense woods. Det är intressant att han säger dense woods, alltså tjocka skogar. Det var precis vad jag själv ofta såg, eller liksom, det var det enda som jag så att säga inbillade mig, liksom någon form av skog så här. Men för mig var det liksom bara någon slags typisk svensk skog ute på landet liksom, och det var saker jag definitivt har sett i verkliga livet, så det var inget speciellt. I had also read in several of the New Age books a number of scripts for self-hypnosis regression. They seem to be very similar to Dr. Griffith's techniques. Scripts that required a large amount of imagery. I tried this at least a dozen times, yet with absolutely no effect in all but 2 of these times. Those 2 times I did feel myself going into the same hypnotic state I had been in when I suddenly found myself in the valley I recognized. But both times the state lasted only a few seconds. Each time though, I was startled by a strong impression of a number, 1917. Each time the number came almost as an explosion that abruptly ended the hypnotic state. Så allting det han berättar om i alla fall överensstämde med de filosofiska principer som jag arbetar utifrån. Så min slutsats, vad jag känner så här vid det här stadiet kring tidigare livregression är att för det mesta fungerar det inte, utan alltså för det mesta är det säkert bara inbildningar och så här symboler för det här livet som folk upplever, och men att för vissa människor så uppstår något slags fenomen där de då ser saker mer skarpt, som Robert Snow då,
Där det nästan blir lite som virtual reality. Där de faktiskt kan se. Och jag vet inte, det kanske bara är tur eller att vissa personer har en annan benägenhet för det. Det är ungefär som med droger. Det är inte alla människor som blir påverkade av marijuana och sådär. Utan det beror ofta på vilken typ man är. Så att det är nog den mest sannolika förklaringen. Att för vissa människor så inträffar ett fenomen där de faktiskt får minnen från tidigare liv. En annan förklaring skulle kunna vara att just den hypnotisören eller terapeuten som jag gick till, Anneli, hon var helt enkelt inte kompetent nog. Att hon kanske inte visste liksom, att hon liksom lär sig det och att det på något sätt fungerar för henne. Och för vissa terapeuter fungerar det att liksom genomföra hypnos och att folk liksom får ut saker av det trots att de bara är på något sätt på ytan och liksom får fram bilder som i drömmar. Och att hon överdriver sina upplevelser och liksom tror att detta är så att säga tidigare liv som hon har sett och som de som hon hypnotiserar ser, men att hon själva verket inte har inte riktigt begriper hur det egentligen ska gå till. Fast jag finner det lite osannolikt, för när jag letat runt på internet så har jag sett väldigt många som skriver samma saker, att du kommer tro att du inbillar dig, att du föreställer dig saker, men det är tidigare liv du ser och så vidare. Så jag vet inte om jag köper den förklaringen lika mycket. En tredje förklaring skulle kunna vara att jag själv, att mina tidigare minnen är på något sätt bortlåsta. Det är inte meningen att jag ska kunna se dem eller att jag på något sätt har svårare att se tidigare livminnen av någon anledning än andra. Men jag tror ändå att den mest sannolika förklaringen är att för vissa människor så uppstår något form av fenomen. Så att jag skulle vara väldigt intresserad om du själv har genomgått regression eller om du tror på reinkarnation, vad du själv tror anser om de här sakerna och dina upplevelser kring reinkarnation. Skriv gärna i kommentarfältet. Och jag vet inte om jag kommer kunna veta vad jag levde i tidigare liv. Det är lite synd. Det är lite frustrerande och irriterande när man just funnit belägg för att reinkarnation mycket väl kan vara det som är verklighet. Att man trots det inte kan finna något sätt att få reda på vad man gjorde i tidigare liv. För att jag kan förstå varför glömska är en bra säkerhetsåtgärd av en mängd olika anledningar och varför det nog är bra och bäst om människor inte minns sina tidigare liv, att man alla får en ny start i livet, i varje liv, men det är ändå det skulle ändå vara väldigt intressant att veta vad man själv var i så fall. Särskilt i precis livet innan det här livet. Eller om det hade fungerat. För det som intresserade mig med det här också, om man verkligen såg det lite grann som virtual reality och kunde känna vinden i ansiktet och så här, det är ju om man kunde bli hypnost och gå tillbaka väldigt långt i tiden och kanske se vissa historiska händelser genom liv som man levt och liksom kunna bekräfta inte bara om reinkarnation är verkligt eller vad man själv varit i tidigare liv, utan även vad som hänt i historien så här, genom vad man varit med om och kanske sett i tidigare liv, särskilt om man går tillbaka till förhistoriska världen och så här. Men det verkar vara väldigt svårt och det är även väldigt besvärligt när man går igenom de här böckerna och folk som beskriver om liv och tidigare liv, att veta vilken typ av människa det här är. Om det är man får vara försiktig om det är en fiduciam individ som skriver den här typen av böcker, och det är det ofta. För de är också väldigt öppensinnade och intellektuella, och denna blandningen gör att de ofta finns inom så här terapeutyrken eller vetenskapsyrken. Och på så sätt är de som vetenskapsmän måste man vara öppensinnad och mottaglig, men det kan också leda till
lite för mycket öppenhet för pseudovetenskap och kvacksalveri och så vidare. Så det är också någonting man måste vara uppmärksam på, vilken typ av människa man har att göra med. För att kunna avgöra om vad de skriver om är pålitligt och så vidare. Och även patienten som berättar om sina minnen och vilken typ av person det är, så att säga. Och jag kommer säkert förmodligen göra någon mer video om reinkarnation i framtiden. Men det här är mina tankar kring det för tillfället.